Tjena på gott folk. Hoppas allt bra. Med mig är det, ja, det rullar på. Det är ju jul och allting. Lite trött är man idag. Man har hållit igång ganska mycket. Men nu är man äntligen klar. Och då får man ut av en en sådan här. En kall öl. Faktiskt. Men det har varit jättetrevligt. Julen har varit jättemysig och härlig. Varit med familjen och min dotter och allting i Vadstena. En bit här ifrån mig då. En helt nykter julafton här. För oss alla i stort sett. Ja, det var det. Det var riktigt härligt. Jag vill önska er alla en god jul. Och ja, vi kan börja med god jul. Det är inte en nytt år än. Så jag vill önska er god jul helt enkelt. Hoppas ni har haft en helt strålande julafton och fått en jäkla massa julklappar och allting där. Om ni nu har varit snälla. Det vet man ju inte. Jag hoppas vi att ni har varit. Annars blir det inte så många paket, vet ni. Ja. Det var lite det jag skulle säga. Men ni får en fortsatt trevlig juldag. Och sköt om er. Så ses vi snart igen. Hej då med er.